Klart. Två. Kör. Starten har gått till täten med ett Slättmarkens Ambra. Hittar som andra häst nummer två, Mormors Mariam. Trea nummer tre, Gaston av Jäbo. Vi har fyran Morientes, fem Noran Åkers Eskil, sexan Polly Puff. Till täten ett Slättmarkens Ambra, Sandra Wemby. Följt av nummer två, Mormors Mariam, Hanna Morin. Hittar som nummer tre, Gaston av Jäbo, Alfred Reglander. Snabbt bakifrån nu som fyra nummer sex, Polly Puff. Vändra lång, som nu kommer upp på en andra plats. Men där framme täten nummer ett, Slättmarkens Ambra, Sandra Wemby, följt av nummer sex, Polly Puff. Här är ettan, Slättmarkens Ambra, det är nummer sex, Polly Puff. Fortfarande framme där, nummer ett, Slättmarkens Ambra, följt av sexan, Polly Puff. Ettan, Slättmarkens Sambra, då provar till täten nummer 6, Polly Puff, som där övertar ledningen. Ny ledare nummer 6, Polly Puff, vändra lång, följt av nummer 1, Slättmarkens Ambra. Ska då ut på strax på det sista varvet i Öviks pump och miljö. I täten sexan, Polly Puff, följt av ettan, Slättmarkens Ambra. Vi hittar som tredje häst nummer tre, som är Gaston av Jäbo med Alfred Riklander. Sedan har vi tvåan Mormors Mariam, fyran Morientes, femman Nordan Åkers Eskil. Men där framme i täten då har Vändra Lång dragit på med sexan Polly Puff, följt av nummer ett Slättmarkens Ambra. Sedan har vi nummer tre, Gaston av Jäbo med Alfred Reklander. Vi har fyran Morientes, femman Oran Åkers Eskil, tvåan Mormors Mariam. Men där framme i täten nummer sex, Polly Puff. Följt av nummer ett, Slättmarkens Ambra. Men Vändra Lång, hon drar på ordentligt med nummer sex, Polly Puff. Här är Polly Puff följt av ettan Slättmarken Sambra, trean Gaston av Jäbo. Men Vändra Lång har flera längders ledning med sexan Polly Puff. Vi tar som andra häst alltså nummer ett Slättmarken Sambra. Vi har trean Gaston av Jäbo. Men där framme i täten sexan Polly Puff, följt av ettan Slättmarken Sambra, trean Gaston av Jäbo. Kommer strax in på upploppet här nummer sex Polly Puff, Vändra Lång i Öviks pump och miljö. Här är sexan Polly Puff, följt av ettan Slättmarkens Ambra med Sandra Wemby, tre Gaston av Jäbo, Alfred Glander. Här är sexan Polly Puff, Vändra Lång, hon sitter blickstill. Följt av 3-1 Slättmarkens Ambra, Sandra Wemby, 3 Gaston av Jäby, Alfred Reglander. Men fortfarande sexan Polly Puff, och det är ju över 100 meter ner till andra platsen. Det är sexan Polly Puff följt av ettan Slättmarkens Ambra, 3 Gaston av Jäby, Jäbo. Hon sitter blickstill i sulken, Vändra Lång bakom nummer 6 Polly Puff. Sedan har vi tre Gaston av Jäby, ett Slättmarkens Ambra, men kort för mål, sex Polly Puff. Sulken Vändra Lång.
Resultat klart till lopp 6, Öviks pump och miljö. Segare nummer 6, Polypuff, vänder lång, 2:33,7. Tvåa nummer 1, Slättmarkens Ambra, Sandra Denby. Trea nummer 3, Gaston af Jebo, Alfred Reglander. Då får vi ordningsföljden 6-1-3. För välkomna vänner lång, välkommen in i vinnarcirkeln, ska få prata med Jens Berglund. Har vi lopp 6, Öviks pump och miljö i mål, och där har vi fått en riktig kanon. Vi har nog kanske sett Sveriges bästa treåriga sjättis just nu, Polypuff och Vendela Lång, som har varit i vinnarcirkeln förut idag. Ja, Vendela, du stod ju med massor med tillägg, men jag tror det tog bara 200 meter så ledde du ju redan då. Ja. En sån här häst är väl också kvalificerad och kunde du vara med i kriteriet som går om 2 veckor på Solvalla när du är snabbast i Sverige? Japp, hon är helt fantastisk, så såklart att vi ska dit. 2:33 idag, det kan räcka långt. Jag ska ju själv ner på Solvalla här och titta på lördag när du kör, så att det är inte helt otroligt att jag står där och vinner cirkeln. Nej. Ja. Närmaste konkurrenten brukar ha lite koll så där på de andra hästarna också. Då. Hur ser det ut? Du har 2:31 rekord. Närmaste, vilken tid av den? Den heter Månstorps Winnie faktiskt. Vilken tid? 2:31. Så det är ganska tajt där då, så att målfot och seger på Solvalla känns rätt då? Ja, vi får väl se. Vi gratulerar till den här fina segern med Polypuff, och så får han en trevlig resa hem till Umeå. Tack så mycket. Öviks pump och miljö, segrare då, Polypuff och Vendela Lång. Dagens dubbelsegrare än så länge. Här ska ni då få tider och placeringar från lopp 5. Där segrar ju nummer 3, Palmbackens Diesel, Emma Gabrielsson, 2:05,7. Tvåa nummer 4, Martino, Sofia Modén, 2:05,6. Trea nummer 2, Dussi S, Linnea Landström, 2:13,0. Och sista oplacerade, nummer 5, Hults Ramir, Moa Granlöf, 2:11,8. Du får en överraskningspåse ifrån järnvägskiosken. Och strax ska vi ta emot ettan, tvåan, trean i en segerreferering i lopp 6, Öviks pump och miljö. Segare gjorde nummer 6, Polypuff, Vendela Lång, följt av ettan, Slättmarkens Ambra, Sandra Denby, och trean nummer 3, Gaston af Jebo, Alfred Reglander. Strax segerreferering i lopp 6.
Ja, mina damer och herrar, tar vi då emot ettan, tvåan, trean i Öviks pump och miljö i en segerdefilering. Här kommer de sex.